Hej, jag kommer tillbaka till Let's Play, The Legend of Zelda The Wind Waker. Och nu ska vi faktiskt gå på jakt efter Beedle, fan. Vi är på jakt efter Triforce Shards som kommer ge oss, eller som kommer ge oss positionen av alla de här Triforce-bitarna som vi måste samla ihop för att kunna komma tillbaka till Hyrule och, ja, klara spelet. LOL! Nej, men vi ska börja med de där längst ner. Ni vet dem i sin båten, den där gulliga båten. Den ska vi börja med idag. Jag kommer klippa väldigt mycket nu för att jag tycker det är väldigt nödvändigt. Men jag kommer säga vart jag klipper och skit så ni har någon aning. Det jag vill att ni liksom ska införskaffa, det är mycket sådana här Hyperpers, ni vet, Pears, de här päronen som låter dig kontrollera fiskarna. Jag vet inte om jag ska få sådana, för att det kommer behövas. Jag kommer nog få slut på mina. Jag har bara 4 stycken, vilket är rätt så, ja, tråkigt. Nu ska vi se här, var är vi nu? Har vi här med Great Fish-skiten. Jag tror det är rakt ner vi ska nu. Kolla. Nej. Incredible Tingle Shrimp. Ja, vi ska börja med de här som går samma, som är liksom ligger precis bredvid varandra. Och sen så, och nej, en sak jag glömde bort. Ja, vi tar de här 3 första så fixar jag det sen. Jag måste bara kolla vad jag har. Det man kommer behöva nu, eller jag redan borde skaffat in, det är att lämna in de här joypennisarna till hon läraren i Terra eller Windfall Island. Så det är någonting ni bör vilja göra redan nu om ni kan. För att jag måste springa tillbaka så jag gör det sen. Jag vet inte, jag glömmer det. Vi kommer behöva den till en try for a shark, för att vi måste ta oss in på ett ställe. Vi tar det sen. Jag kommer klippa det också till den här rutan. Okej, vi är tillbaka. Det finns en heartbeat man kan få på den där när man åker upp med Vismos till toppen där och slår på en switch, men det kommer vi inte göra nu. En fixar vi in snabbt bara. Du. Ja, west. Perfekt. Det ni behöver göra för att få fram den här charten, det är att, vänta lite, jag ska bara ta fram allting som vi med. Trycker på den knappen för. Varför trycker på den knappen för? Vi behöver den, den och den. Så. Vi kommer behöva bomba ner en speciell här. Här är den. Ja, där borta. Den är mitten, ser ni. Den är faktiskt lite annorlunda. Den är gullig. Och det stod på kartan att man skulle, eller det ligger en i den där. Så det man ska göra är att åka rakt fram så här. Och så bara, för någon anledning så vänder den på sig. Så jag liksom lätt kan ta ihjäl han. Så dumt av honom. Fuck off! Nej, men det är så lätt att se vart den där, vart den föll, liksom den är precis ovanför den här, så att ni, swap, perfekt. What do we have here? Do. You can't read it yourself, you guys deciphered somewhere. Ja, vi vet vad vi ska. Vi ska till Tingle med den sen, men vi gör de här först. För att vi kommer, en annan sak ni måste komma ihåg, eller ni måste inte, men bra att komma ihåg, att ni måste ha mycket pengar till att klara det här. Så ni lär ju vilja grinda lite pengar sen också. Nu behöver vi
Galaxia vinden och jag kommer möta er vid... Vänta lite, ska jag bara visa er? ditåt. Öst. Så. Vi kommer vilja dra hit till litet fort, det där fortet, ser ni där borta? Ser ni polygonen där borta? Det är fortet, så jag tänker möta er där, så vi ses där. Okej, vi är tillbaka. Den här ön heter Balls, nej inte Balls, så Steel Island eller någonting, jag minns inte vad den heter, men det var någonting helt badass name. Så jag tycker inte att det är ett så badass, men ja. Det man vill göra här nu, det är att åka rakt framför honom här, eller vilken av de här öppningarna som helst, och bara bomba skiten i honom där. Så bam! Och in. Fort. För att det finns någon konstig allt det här eller något. Så, ja. Det var en anledning. No. Nej men, alltså fan snyggt det ser ut när man drar ur svärdet såhär, kolla. Shwam. Shiny! Här finns massor av pengar. Massor och massor, rätt så mycket pengar faktiskt. Och ni kommer såklart behöva pengarna. Jag kommer ge er ett bra tips på hur man grindar rätt så lätt på det här spelet, så vi tar det sen. Vänta, vi ska göra den här coola. Ja, nej men det finns ett ställe som kommer snart. Vi kommer behöva lite grinding. Nej men alltså bra grinding ställe, jag kan visa det snart. Okej, så vi har en till Triforce Sword här. 2 av 8. You got a Triforce Sword. You can't read it yourself, so you'll have to go get it deciphered. Japp, det får vi göra. Det här med att, det här med pengarna, det är att det är bäst att ni har. Jag ska ta reda på hur mycket pengar man behöver till den här grejen efter det här. För att det bästa är ju att gå och få alla så här fixa direkt, så att vi liksom kan, så ni slipper gå dit flera gånger, för att det är bara grymt irriterande. Men nu är vi på väg till den där ön där. Okej, vi är tillbaka här vid den här konstiga ön. Jag har faktiskt ingen aning om alla öar heter, så don't blame me for that. En krabba. Här har en sån här stort jävla huvud som, ja, Link nu kan lyfta. Alltså han ser ut som någon gammal gubbe liksom. Ja, jag skiter i det, släpp det där nu. Nu går vi ner och fixar den skiten. Det här är det mest tråkiga på hela spelet, seriöst. Man måste bara gå efter de där jävla charten, finning värre. Okej, grinding är kanske inte så kul, men okej, här har vi grinding istället att snacka om. Eller, det finns ju flera såna här ställen. Jag ska bara slå sönder de här pelarna, så får ni massor av pengar. Ni får inte pengar, ni får inte alltid pengar, men det är rätt ofta ni får pengar. Alltså, pengar. Money. Jag ska bara ta de här snabbt. Det här är typ, stället vi är på nu, det är typ sån här Cave of Ordeals på Twilight Princess, fast inte på, alltså det är, man måste fightas 4 små mindre fighter och en så här liksom större fight här inne med Darkness, tror jag det var. Just det här stället, men ja, vi ser vad vi har här inne då. Sådana här jävla. Ja, okej, den här tycker jag inte. Vad ska jag göra? Lite så vore jag om vi fick alla in samma. Aj. Okej, jag har ingen aning vad jag ska göra nu. Kan man inte bara. Med ditt as! Låt mig bara försöka. Okej, det funkar inte. Vi får en pilen här. Alltså ja, de här är nog så, de är så grymt störande, de är inte svåra, men de är. Jag fick 2 i 1. Grymt.
Mindshot tycker jag, nej. Men så var det sista. En annan sak, om det kommer ner såna här små så här kulor ni vet med pengar som de här grisarna brukar tappa eller ja, lämna kvar. Det är grymt bra om ni tar dem, för att ser ni såna där orbs med pengar, alltså det är bara att ta dem så slipper ni, det underlättar grindingen lite i alla fall, så ser ni såna där bara ta. Och här har vi de här moblinsarna. Det är liksom ingen idé. Alltså det är bara dumt att inte ta dem, för att det är liksom det underlättar. Jag sa typ 5 gånger nu bara. Och fan, ska jag vara helt ärlig så gillar de när de har sina vapen, annars kommer de runt och springer och karate-shoppar den i ansiktet. Och det, som ni kanske har märkt, så dör de här fienderna mycket lättare med Master Sword. Vi har en fully charged och skit, så att de dör grymt lätt. Jag är inte så värst sugen på att ta de här skallen i klassen, men ja, vi kan ta dem. Jag ska inte göra sidequest med dem, så ge mig pengar. Alltså, man tror att man gör framsteg här inne, men det gör man inte. Det är, ja, vi har gjort 2 av 4. Alltså, så fort vi har gjort alla 4, då kan vi ju säga. Åh nej, jag glömde bort de där sakerna. Pinsak. Vi tar alla på en gång här nu. Så. Ja, det där är ju, alltså liksom, har ni magi över så gör det, det är grymt lönsamt att göra det där, alltså ta jävla mig. Som ni såg i Wind Temple för inte så länge sedan. Har vi mer, just det, vi har nå. Vad är det sista vi ska möta? Jag tror det var goblins. Japp. Baby come back. Ohoho, bitches. Wow. Åh nej. Man kan faktiskt undvika att bli sådär. Såhär, ja. Nedtröttad. Om att man blir liksom snurrig. Om du åker in i en vägg samtidigt som du gör det, så. Fast det är så svårt att göra, men om du gör det så slipper du bli så snurrig och ja, det blir allt för. Alltså det blir mycket lättare. Jaha. Så, båda fortune armor. Jag liksom. God! Det är tidigt för mig. Klockan är. Klockan. Och klockan är fan 2. Jag märkte inte att klockan var 2. Jag tror det var typ klockan 10. 10 på morgonen. För mig i alla fall. Så, ta bort hans hjälmjävel. Försök att slå ner arslet. Like a boss! Här har vi en orb. Med pengar från precis. Wow, dog. Give me money. Money. Och här har vi vår sista. Eller vår sista, vår tredje va? Nej, andra. Ja, det är tredje. Try for a short. Det är bara att spela den här vindlåten i min svaret. Winds Recon. Jag kan fortfarande inte uttala det där ordet. Förlåt mig. Requiem. Bah! Who cares? Så länge vi får vår fina Triforce chart här. Det var inte riktigt så bra. Vi har fått 3 av... Jag menar 8. 5. Ja, det är 3 av 8. Okej. Okay. Yay! Triforce chart. Vi bara får det här överstöket. Okej, nu möts... Var ska vi gå nu? Vänta, jag ska bara tänka. This map must be interpreted before you can read it. Jag vet det, men... Okej, vi har fått dem. Ja, klarade det. Nästa kommer krävas att vi går till den där läraren. Så, jag säger att vi möts... i skolan i Windfall. Okej, vi är tillbaka. Och vi är i Windfall, som jag sa, men... Det är så mycket roligt vi skulle kunna göra, men...
Nej, nu skiter vi det. Vi drar bara dit. På studs. Elvis, det här som vanligt. Spelar sin, eller dansar sin sång. Eller dansar sin sång. Ja, han dansar sin sång. Dansar sin sång. Ja, ja. Går in hit och ser vad vi har här. Ja, där är hon ju. Oh, what can I do for you on this fine day? We need to talk. When it comes to children, my eyes never deceive me. Someday, dear, you will grow up to be a fine young man, and your name will go down in history. That's what I think, dear. Ta fram era... de här joypennelserna. My dear, that's... a joypen... nej, det är faktiskt 22. To tell you the truth, I love jewelry. Jewelry, all else, and that... why, that is extremely rare and hard to come by. It's the hottest thing around, dear. Oh my, yes. I will happily take a single from you, one from you. No, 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 I insist. Only one. Aj, du, jag vill faktiskt att du tar 22. 22? I'd actually like about 20 of them, but that would probably happen in my wildest of dreams. You know, I've been a treasure here for a long time. It's tough to put one past me, that's being said, I'm pretty sure. Men du skulle tagit resten också. Här, ta resten. Ma! My dear, did you bring... oh my god! 20 is the number! Alltså, Cabana deed. It's written on yellow parchment. It looks quite old. Dum-da-dum! You see... although I'm but a mere teacher, I own a very own cabana in a tropical oasis down south. But lately, I haven't made use of it at all, so you can have it. Oh, it's all right, dear. You can stop gaping in amazement now. You own it, I own it. Okay, bachelor pad. Nej, jag vet inte vad det är. Alltså, vad är det här för någonting? Jag har inte förstått det än. I don't get it. Ah, ja, om man tar 20 till henne så kommer hon ge dig något som kan, något som man tar på sig som ser, som visar ens fiendes HP och sånt skit, men det vill vi inte ha. Jag ska bara kolla bort. Yeah, jag vill inte ha den där inventaren längre. Vart är vi? Nej, jag trycker på fel knapp igen. Charts. Incredible chart. Fuck, tror jag fel. Open. 3 och 3, okej. Okay. Okay, ska gå och kolla. Där. 3 och 3. Okej, okay, du vet jag. Så bara spela låten så säger jag vart vi möts. Vi ska till vår cabana nu som vi fick. Det är knappt igen. Ner höger upp någonstans. Nej, ner höger vänster upp. Who cares? Inte jag i alla fall. Jag hatar den låten. Den vill inte köra igen. Okej, så. Upp, upp. Ja, vi kan lika gärna mötas. Okej, under den här rutan. Alltså, vi kan liksom inte teleportera oss dit. Men under den här som vi ska teleportera oss till kommer vi mötas på. Okej, vi är här nu. Det var det där stora tornet, ni vet. Tower of the God, som var stället jag teleporterade till. Ni hade inte behövt göra det, ni hade kunnat ta vilket som helst, men jag tyckte det var lite större. Här har vi vår cabana. Ja, som sa, jag förstår inte varför hon ville ge upp sin cabana till oss, liksom. Den här är ju grymt. Och så börjar Oscar. Som vanligt. Det är liksom... ja. Nej, men alltså det är ju grymt gorgeous, kan jag säga. Här är vi en snubb också med. Vi kan prata med honom. Ho ho, one flying seagull. No, two flying seagulls. Wait, I see more seagulls. 3, 4, 5. No, 6. No, 7 seagulls. 8, this is madness. 8 seagulls. Jag vet inte om det där, nej, skit i det.
Miss Marie's Cabana, property of Windfall Island's lovely teacher. Så om inte ni redan visste att det var henne så hade ni liksom kunnat komma hit och läsa den här skylten som bara, oh my god, jag måste prata med henne. Så, ja. Ska vi se här, vi tar fram våran Cabana Reed. Prata med han här. Don't touch me with those filthy hands, you mischievous little scamp. This cabana belongs to the master, and the master alone. You grimy, trespassing little scoundrel. Away with you, away I say. Oh, ja. Visa han dealen bara. Unclean, most foul, don't lay those grungy hands. Wait, that's... Why that's the... Are you the new master? Are you master killer? Oh, I'm so pleased to hear that name. Master killer, please be gentle on the fine door, hjärta. Okay. Ja, vilken jävel. Men okej, okay, här har vi vår cabana. Riktigt mysig. Oh. Kolla in dem där. Undrar om jag skulle kunna... Fuck! Jag kan inte sönder dem. Men här kan vi kan använda den här inne väldigt konstigt faktiskt. Money! Oj, jag visste inte att det fanns så mycket pengar där inne. Jag visste inte att det fanns så mycket pengar där inne. Oh my god. Ge mig mer pengar! Nej! Nej! Mina pengar! Mina pengar! Mina pengar! Det är lila! Det är lila! Där, jag... Undrar om man kan spana dem där igen. Det vore awesome. Okej, okay, gå in igen. Se här. Om man kan göra det seriöst. Det här blir bästa grindingstället någonsin. Nej. Mormors koppar. Farmors koppar. Give me money! No! Oh, ja, skit i det. Här kan man se att det är ett litet minigame. Att man ska... Det finns 20, tror jag, olika sådana här pussel man ska lösa. No. Och man kan få pengar för dem, men det är inget jag vill göra. Oh! More pots. Oh my god! Money! Even more money! Awesome, okej. Okay, det ni vill göra, det är bara att, ja, ta tag i den med er grappling hook. Och, wablam! Spring ner hit. Det var inte... Åh, det var bara ett hål där. Det var ingen jävla... Okej, här är vi. Jag babblar på bara om någonstans. Men det ni vill göra hela tiden, det är att gå höger och höger. Och sen, det spelar ingen roll vilken ni tar här, så länge ni, ja, tar höger. Eller, ni behöver inte oroa er, den går till samma ställe ändå. Höger. Upp. Tror jag. Åh nej, jag tagit fel. Eller hur? Nej, det gjorde jag inte. Okej, okay. Bra. Se här, ja, vi har vår skall hemma framme, jep. Vi slår höger där. Vi ska faktiskt gå vänster nu. Så det är så att bara gå höger, det är felaktigt. Gå ner här. Ner. Ja, ner. Ner, wow. Nu blev det lite, jag tar bara vänster här. Vi ska se vart det här. Åh nej, det där ser inte bra ut. Eller? Aha! Wow, one shoopy! Okej, det kanske var ett bra budget ändå. 100 rupees kikare. Alltså, nej, jag vill inte titta upp. Nah. Mycket lättare att bara se så här. Jag
Jag tycker att Ocarina of Time hade så här coolare effekter när man kröp såna här små utrymmen. Då liksom bilden liksom swooshade runt så här bara whoosh, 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 liksom där. Som om att han faktiskt kröp så här. Ja, ni kanske inte fattar vad jag menar, men liksom här går det exakt extremt rakt, pedantiskt liksom. Han tittar inte någon annanstans, bara meh. Okej, hit ska vi. Vad var det nu? Åh nej, ah okej. Det här är en så här switch som man kan gå till. Jag går till början här. Så det man ska göra är att hoppa ner i det här hålet. Wow, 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 read it! Yeah. Yeah. Ah! Oh, he's humping me! Ah! Eller, or she? She or he? He do we... Prova den här grappling hooken. Oh, awesome! Oh my god! Oh my god! He's humping me! He's humping me! Ah! Oh, ew. Tror man hade kunnat, om man velat... Död va? Nu skiter jag fullständigt, jag drar. Okej, den dog. Wow, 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 jag har pengar. En rupee! Awesome. Det var väldigt onödigt av mig, förlåt mig. Förlåt mig. Okej, solen börjar lysa på hela skärmen, jag ser knappt någonting. What? Where are we now? Åh, en jävla ratta. Jag tänkte säga rat, men det blev ratta. Jag har spelat in 30 minuter nu. Det börjar bli lite svårt att prata nu, för jag börjar babbla om allt möjligt. Vad har vi här? Aha! Aha! Treasure shark! Fia! Ta bort kabanen, vi kommer aldrig använda den igen. Vänta. Speciellt låt man spela. Nej, det är samma låt. Requiem, Requiem, Requiem. Yes! Another treasure shard. Hur många är det nu? Fyra. Fyra. Awesome, det går rätt så bra ändå. You got a triforce shard. Okej, vi kollar hur många vi har. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4 har vi. 4 av 8, hälften. Perfekt, så vi går bara tillbaks härifrån. Och självklart en backflip. Nej. Awesome. Men jag tror vi avslutar avsnittet här. Ska bara kolla snabbt vart vi ska gå. Var är den? Jag tror att vi kommer göra den längst upp nu. Längst upp åt höger. Eller, nej, vi gör den åt höger. Den liksom fortsätter på samma radda linje där. Vi gör den efter det här. Och sen så gör vi den längst upp. Spökskeppet och till sist den i outset, tror jag. Men ja, vi avslutar här. Hörkring kepsen. Ja, hoppas ni har en fortsatt bra dag.